Välkomna till den här marknadsuppdateringen med Saltex angående deras alldeles nyss aviserade företrädesemission om 100 miljoner kronor. Som vanligt har vi besök av vd Lina Jordheden och nya CFO:n Rickard Lindgren. Varmt välkomna båda två. Tack så mycket. Tackar. Roligt att ha dig på plats, Rickard. Skulle du kunna berätta för tittarna lite vem du är och vad du har för bakgrund? Ja, men absolut. Rickard Lindgren heter jag, ny CFO på Saltex sedan den 1 oktober. Då jag har efterträtt Harald Bauer som har valt att gå i pension efter många år som CFO på bolaget. Innan Saltex så var jag på ett bolag som heter Core Power Ocean som håller på att utveckla vågkraftverk. Väldigt spännande bolag. Jag var där i 4,5 år ungefär. Och innan dess så jobbade jag som revisor i många år. Både på EY och Deloitte. Jag var auktoriserad revisor. Och vad kan ägarna förvänta sig av dig som CFO? Förutom att hålla koll på siffrorna, balansräkningar och resultaträkningar så tror jag att jag kommer kunna bidra med att jag har ett ganska bred erfarenhet, lång och kommer att vara väldigt operationell. Jag kommer att vara med att försöka driva ett värdeskapande för bolaget och aktieägarna och även bygga en plattform för framtiden. Tack. Och ni genomför ju då den här företrädesemissionen om 100 miljoner. Varför just nu, Lina? Ja, men vi har väldigt starkt momentum och vi vill kunna accelerera. Vi har jobbat under det här året med att lägga en plattform för tillväxt där vi först bevisade teknologin, steg för steg har vi skalat den och nu i Hofors en stabilitet. Vi visade ju i våras att vi kunde producera en stor mängd ton kalk som sen gick vidare till stålverk, Björneborg Steel och sen ut i verksamheten. Så hela kedjan på riktigt så att säga. Och sen byggt de här partnerskapen med ABB och med ThyssenKrupp som gör att vi kan leverera storskaliga fabriker ute i verkligheten. Vi har kunderna på plats och nu vill vi kunna jobba ännu snabbare. Och det är därför vi tar in pengar. Vi har en tydlig backbone med Holcim och SMA där vi levererar då steg för steg och skalar upp. Men vi får mycket förfrågningar från andra också. Andra applikationer, andra kunder. Och vi testar saker, testar material i Bollmora med väldigt fina resultat och de vill vi kunna ta tillvara på. Och det är egentligen därför vi tar in pengarna. Och kan du beskriva eller påminna om hur marknaden ser ut för er och vad er potential är? Men den är gigantisk. Vi jobbar ju mot högtemperaturindustri och den är jättestor. Sen har vi ju valt att börja med kalk, cement och dack och bara cement där är ju en gigantisk marknad. Det produceras 8000 ton cement i minuten idag. Så det är ju jättemycket. Så tittar vi på en lite längre horisont så är marknaden jättestor. Vi vill bygga steg för steg men vi vill också kunna ta tillvara på det här. Så det är därför vi nu väljer att accelerera. Och Rickard, utifrån din position som CFO, hur ser du på bolagets chanser att lyckas med den här potentialen och skapa det här miljardbolaget som Lina målar upp här? Jag tror chanserna är jättestora. Potentialen och marknaden är gigantisk som Lina just har beskrivit kring cementindustrin till exempel. Och det som är extra intressant här eller spännande det är den regulatoriska biten där cementindustrin då fram till idag har varit undantagen. Man har inte behövt betala för sina utsläpp av koldioxid. Men där förutsättningarna nu ändras, från och med nästa år så kommer cementindustrin behöva betala. Och det gör att det finns en väldigt stort incitament från deras håll att accelerera den här utvecklingen. Det är ju den traditionella industrin som måste ställa om. Det är kalk och cement och så vidare. Men sen har vi den här nya industrin som uppstår av andra bolag som vill kompensera för sina utsläpp och inte kan minska det i sin egen verksamhet. Och där uppstår till exempel Direct Air Capture-industrin och liknande som har helt andra krafter. Och det är Microsoft och liknande bolag som är inne och finansierar teknologiutveckling och acceleration av teknologi, uppskalning för att verkligen se till att det här blir en kostnadseffektiv lösning i slutändan. Så vi har flera marknadskrafter som just nu verkligen drar oss framåt. Ja, det finns ju många sätt att finansiera verksamheten. Nu väljer ni en företrädesemission. Varför då? Ja, men vi har haft flera riktade emissioner. Vi har haft den till SMA Mineral, till ABB och nu senast Holcim. Den här gången har vi valt en företrädesemission. Vi står inför ett stort genombrott, vi har momentum och vi vill erbjuda alla aktieägare att vara med i den här emissionen. Det är en stark transaktion.
Men det kan jag hålla med om. Jag känner det också, att det är en stark transaktion. Vi har DNB Carnegie finansiell rådgivare. Och vi har nu, transaktionen är säkrad. Vi har täckningsåtaganden på 42 miljoner och vi har garantiåtaganden på 58. Så hela transaktionen är säkrad. Och det som gör det extra kul, det är att vi har 2 nya investerare som går in och garanterar 27 miljoner som vill investera i bolaget om möjlighet ges. Och alla storägare är med i emissionen men inte Holcim. Varför inte det? Nej, men så är det. Holcim är inte med i transaktionen. Vi hade en riktad emission ganska nyligen, det var i somras. Då Holcim investerade 39 miljoner i Saltex. Och vi har en tät dialog och samarbete med Holcim. Så att det är lite av en timingfråga nu. Att man har precis nyligen investerat i bolaget. Vi jobbar väldigt tajt tillsammans på den operationella sidan. Vi gör tester i Bollmora, vi kommer att göra tester i Hofors under våren och allt löper på enligt plan. Och när kommer man att kunna ta del av fullständiga villkor för emissionen och när blir det teckningsperioden? Bra fråga. Informationsdokument kommer att ges ut, ett litet miniprospekt, och det kommer komma här inom närtid. Och transaktionen kommer att ske, teckningsperioden kommer att vara i december. I god tid kommer den att avslutas innan jul så att man kan vara med på den. Och kanske till det mest intressanta här idag, Lina, hur ska ni sätta det här kapitalet i arbete? Ja, men fortsatt fokus förstås. Leverera piloten i Mo i Rana, bevisa teknologin på den skalan och den kommersiella modellen. Fortsätta cementspåret, accelerera det. Där ser vi en gigantisk potential att kunna göra det så snabbt som möjligt. Sen har vi mycket efterfrågan från andra kunder och andra applikationer. De vill vi kunna ta tillvara på. Så att tillvara på den efterfrågan vi ser just nu. Sen har vi en möjlighet, man kan skala det här med flera moduler men man kan också skala det med en större modul. Och gör vi det, då låser vi upp en helt ny potential och det vill vi också fokusera på. Och med de orden rundar vi av. Tack så mycket för ett mycket intressant samtal här idag. Stort lycka till framåt. Tack så mycket. Och jag vill passa på att tacka er som har tittat. Vi ses snart igen.